När du slussar och om du slussar, använder du en fänderbräda då? Jag kan säga att jag har inte gjort det. Jag har slussat utan fänderbräda i alla år. Slänger ut det på fändrar på rätt sida bara och sen så brukar det funka bra. 3-4 stycken. Jag vet inte, jag ser en del andra använder fänderbräda, men jag funderar på många gånger, är det verkligen nödvändigt? Nu är det så att uppe vid min båt så har det stått en lagom stor bräda och retat mig ett par gånger nu. Och jag har tänkt varje gång man går förbi den här brädan, kanske man skulle göra sig en fänderbräda ändå. Det kan väl inte vara så himla svårt. Och i detta avsnittet så tar jag tag i det där. Vi gör en fänderbräda och så provar vi fram i vår sen om det är bra med en fänderbräda i slussen. Eller kanske när du ligger mot en brygga som är lite ojämn eller pålar eller där det sticker ut spikar och så vidare. Vi ska börja med att hämta den här brädan och så tar vi med den hem så får vi se. Är den bra med fänderbräda? Jag vet inte. Det blir en fänderbräda med hål i här. Varför ska en fänderbräda egentligen vara så bred på det här hållet? Räcker det inte med den här? Nu kör vi. På med hörselkåpor. Här var ju en ren fröjd att vara här och greja idag i solen. Underbart. Usch, jag har bra kallt ute fortfarande och blåser kallt gör det ute idag också. Det är inte behagligt. Men, nu är vi inne i tältet. Fänderbrädan. Här står den då. Den brädan som jag lade märke till förra gången jag var här uppe och tänkte så här att det kan ju bli en perfekt fänderbräda. Som sagt, jag har aldrig haft någon fänderbräda förut, men jag tänker att längden och bredden, tjockleken tror jag blir lagom med den här. Den här är delad här så att den är ihopskruvad 2 stycken brädor på denna sidan här. Men det är ju bara att dra ur de här skruvarna och dela på den. Jag tror att den här bredden räcker som fänderbräda. Sen får jag prova längden. Det beror ju lite hur det ser ut på båten där uppe. Så jag tänkte att jag skulle börja med att testa det. Men visst är det bra att ha en fänderbräda, speciellt om man ska slussa då. Jag vet ju jag har slussat förut andra gånger. När fändrarna rullar åt sidan och det är en massa vassa grejer som sticker ut i slussen som man är rädd att köra emot. Bara stenkanten är inte rolig att krascha in i. Så det känns ju rätt skönt att kunna slänga ut en fänderbräda utanpå fändrarna då. Sen är det ju så att fänderbrädan skyddar ju också fändrarna lite grann. Så det är inte alls dumt. Sen kommer man till olika hamnar, det kan vara pålar som man ska förtöja emot och allt möjligt. Och då funkar det inte med vanliga fändrar för de rullar åt sidan och rullar upp och så här på brygger och grejer. Så att en fänderbräda med lite tyngd i, det är inte så dumt. Vi ska i alla fall göra ett försök att tillverka en utav den här. Men först tänker jag att vi ska gå upp och testa på båten och se om det är lagom längd på den. Här står brädan nu vid det stället som jag tror är den bredaste delen på båten. Jag tror båten är som bredast här någonstans. Och det är väl det jag vill ha min bräda, kan jag tänka mig. Innanför brädan så ska jag ju ha då 3 stycken vanliga fändrar först. Och så brädan utanpå det sen. Men då ska jag ju tänka på att jag ska ha någonting och hänga upp brädan i. Och jag har en mittknap längre fram där. Den kanske jag kan använda, men jag är inte så värst förtjust i att blanda förtöjningsknapar med att hänga andra saker i. Det kan lätt trassla sig och så. Utan det som finns kvar här då, det är ju mantågsstötterna, den där och så den längre bak där i så fall. Sen är det alltid lite känsligt med mantågsstötter och hänga så tunga grejer i, men ja, jag vet inte. Annars får jag sätta någon typ av fästanordning i relingen som jag knyter den i. Men jag tror längden blir ganska så bra. Så att vi gör så att vi börjar med att ta hem den här brädan och så får vi se om vi kan fixa till den. Och så får det bli som ett experiment det här. Man lär sig alltid någonting nytt varje gång.
Sen är det ju så här när jag gör de här videorna att jag har ju inte bestämt och vet ju inte vad som kommer hända i den här videon när jag börjar. Det är inte så att jag gör en hel planering för hela videon så att jag ser framför mig precis som vad som kommer att ske, utan det blir det blir. Grundplanen är att jag ska försöka göra en fenderbräda och så får vi se var vi hamnar någonstans. Då har vi den här. Jag tänker att till början med så är det ju en massa skruvar här som sticker upp som man kan göra silla på. Det har jag ingen lust med. Så att jag börjar med att dra ur alla de här skruvarna och dra ur här också så vi ska se om vi kan dela på de här två. Så det var 2 stycken en här också. Ja, vi ser vad vi kan hitta för något här som passar. Där har vi en bit som passar. Steg nummer 1. Hitta en bit som passar. Nej, man vill inte backa ur. Om man inte är frivilligt så får vi väl hjälpa honom lite. Då ska vi se om man är mer medgörlig. Har vi den? Det är ju ingenting som går så där av sig självt, utan allt ska ju bråka lite grann, men det ingår lite i konceptet. Nu ska vi ta det de här skruvarna som sitter längs hela sidan och dela på de här 2 brädorna. Nästa steg blir till att dra på sig en overall här, för man skitar ju ner sig något så fruktansvärt. Och så ska jag runda till kanterna på de här, tänkte jag, lite grann med hyvel så att de blir lite rundade. Men först en overall. Så där ja, det går ju som hejsan det här. Nu börjar det likna en fenderbräda. Nej, inte riktigt än, men snart. De här fenderlinjerna, de är 8 mm tjocka. Så jag behöver ju ha ett borr som är lite större än tjock 8 mm. Jag tänkte göra så här, det finns några olika sätt att lösa det på. Jag skulle ju kunna borra ett hål som går raka vägen igenom. Göra en knop på undersidan så att den kan gå tillbaka. Jag skulle kunna borra ett hål och så göra en försänkning på sidan på brädan här. Och så ha knopen inuti brädan. Men jag tänker göra så här. Min idé är att jag ska borra 2 stycken hål. Ett här, ett här. Så ska det gå ner i det ena hålet, runt på undersidan, upp tillbaka igen. Och så sätter jag en pålstäck på ovansidan här. Här har jag lite olika träborr. Och jag har hittat ett här som är precis lagom i storlek. Det är nämligen 11-12 mm. Och linan var ju 8 mm. Så det här ska vi köra med. Det här är också lite speciellt mot de andra. För att det här är något som kallas för en navare. Och vad är det som skiljer ett vanligt träspiralborr mot en navare då? Jo, navaren har i ändan, ni kan se det här, en tunga som sticker ut längst fram. Förr i tiden när man timrade hus och även vid båtbygge faktiskt så använde man träspikar. De här träspikarna kallas för dymlingar. För att kunna slå i de här dymlingarna i trästocken så behöver man ju borra hål först. Och då borrar man i längsgående fiber.
Då passar de här tungorna längst fram på navaren perfekt eftersom den kapar fibrerna när man borrar. Infästningen är fyrkantig och det är bara för att den är tänkt att användas ihop med en borrsväng. Då så, då var hålen i bägge ändarna klara. Där har vi ett. Och där har vi det andra. Som ni ser så gjorde jag också så att jag sågade faktiskt hela brädan på denna längden här. Jag körde igenom den genom bandsågen i och med att det var ganska dåligt materialet i ena andan här. Så att jag tog bort kanske 20 mm eller någonting från brädan. Och sen gick jag över den med hyven på den sidan här. Så jag tror att jag ska göra så att jag tar inte ut och slipar de här för det skräpar så. Utan jag går över bägge två med hyven lite lätt bara. Så blir de ju som nya de här brädorna. Så där, nu börjar vi närma oss slutet på den här fänderbrädstillverkningen. Nu ska vi göra så bara att nu ska vi knyta i de här fänderliderna. Och i den ena änden så har jag en ögla. Och den tänker jag faktiskt spara till att ha uppåt. För att den kan jag på något sätt använda när jag fäster i mantågsstötterna. Vi ska se om jag kan komma på någon lösning på det sen. Men den andra ändan, då gör vi så här. Vi trär den igenom här. Kommer ut på undersidan. Tillbaka. Så. Sen gör jag bara helt enkelt en pålstick här. Och så får den hänga. Nu kommer en del utav er att säga: varför åker han inte bara ner till brädgården och köper en regel och gör en fänderplanka mycket, mycket enklare? Ja, det finns väl två anledningar. Nummer 1. Den här brädan har ju stått ute i mitt tält jättelänge. Varför ska han stå där? Jag använder faktiskt något nu som kallas för återbruk. Den har fått ett nytt liv, ett nytt värde och dessutom, om någon kommer att kommentera min fänderbräda framöver så kan jag faktiskt berätta en historia om den och hur det gick till när jag byggde den. Det är två anledningar till varför jag inte köper en regel. Nu återstår bara att ta med den här ut i båten och så ska vi testa hur funkar det att hänga upp den där. Så. Nu ska vi prova våran fänderbräda. Förut så sa jag att jag skulle ha 3 fändrar. Men jag tror faktiskt, jag har ändrat mig. Jag tror faktiskt inte man ska ha mellan 2. Så att han ligger mot bägge två. Så annars så kan det bli inte en rak linje mellan alla 3 fändrarna i och med att båtskrovet är böjt. Där har vi en. Jäklar vad kul det ska bli prova här. Undrar hur det här kommer passa tro. Om det funkar i slussningen i sommar. Och där kommer nummer 2. Där har vi 2. Och bredaste har vi här på båten någonstans. Den sidan ska vi ta utåt. Då kommer den att hänga så här någonting. Och då ser jag ju direkt att det är för långt mellan fändrarna här va. Så jag kommer att få knyta dem lite tätare så här. Så någonting kommer det bli då. Lite längre ner. Ja. Om jag lyckas med det här. Nu är frågan hur ska jag hänga upp dem då? Ja. Hur ska jag kunna... Det här är ensam. Jag kan inte lyfta ur mina mantågsstötter ur
fästena här nere är fasta. Så att då är frågan. Ska vi prova längden lite till att börja med? Det behöver alltså vara så någonting. Då har jag hittat den jag tror för tillfället är bästa lösningen. Inte riktigt 100. Jag kommer nog kanske tweaka lite på det här fram i sommar. Men jag tror att det kommer fungera. Nu ska jag visa er hur det blev till sist. Jag gjorde så här. Fändrarna hänger i höjd emot avbärarlisten. Fänderbrädan hänger i stort sett på mitten på fändrarna. Jag använder öglan här nere istället för en pålstek till att förankra i brädan. Sen gjorde jag så här uppe att jag bara knöt med ett par halvslag runt mantogstöttan här. Här är den som starkast mantogstöttan, så här vill jag ha den. Och här går ju att justera de här halvslagarna ganska enkelt och höja och sänka brädan här. Skulle vilja ha någon snabbkoppling eller på något vis runt här. Men det får vi fundera på fram i sommar. Så, och sen så en viktig detalj också då är att fändrarna ska ju hänga då emellan de här tamparna så inte fändern kan rulla ut utanför brädan här. Jag är lite orolig för ändan på brädan. Hur den kommer att ställa till om man kör emot någonting med den här brädänden. Men det får vi utvärdera till våren sen när vi ska slussa. Får vi se hur det fungerar. Så ser det ut just nu och längre än så här kommer jag inte. Och i och med det så har ju den här veckans video nått sitt slut. Ett ganska okomplicerat arbete, men det ska ändå göras. Nu har vi en fänderbräda. Frågan är vad vi gör nästa gång. Nästa gång är nämligen också lite speciellt för mig. För att då är det 10:e avsnittet som jag släpper sedan jag börjar göra de här YouTube-klippen på veckovis så att säga. Och vi får väl se om vi firar på något sätt, lite extra. Jag är jättetacksam för att du hittar hit och att du tittar. Varje minut du tittar så är jag tacksam för. Och hoppas att du får med dig någonting intressant ifrån de här klipperna. Om inte annat så kan det väl inspirera och göra lite båtarbete så här nu på våren. Vi syns där med nästa vecka och så hörs vi. Hej då!